Okay, so. Okej, välkomna till sådär lite bara. Välkomna till Final Fantasy X. Jag ska let's playa det här spelet. Och det här är en av mina absolut mina favoritspel inom tiden. Alltså, jag har haft Final Fantasy X-spelet hur länge som helst. Jag har haft det här PlayStation 2-spelet, alltså på Final Fantasy X såklart. Jag har haft den hur många år som helst, så jag har spelat den som en toker liksom. Och jag har faktiskt klarat av det här spelet många gånger om, från början till slut. Och så har jag väl försökt att besegra de här. Ja, det finns såna här extra optimala bossar man kan möta sånt där. Såna här dark-versioner av såna här bossar liksom. Ja. Vi kör igång då. Final Fantasy X. Men jag har haft det här kopiöst väldigt länge. Och sen sålde jag nog min Final Fantasy X. Men sen har jag för mig att jag köpte den tillbaka igen. Liksom. Så jag har den nu igen. Har jag den. Final Fantasy X nu. Plus 2. Jag har den fortfarande kvar. Det här gillar jag. Det är en av mina absolut favoritsånger. Alltså, jag kan nästan gråta av det. Jag menar, jag har faktiskt grätit på riktigt just med det här att sett det här videosekvensen. Eller att ens lyssna det här musikstycket. Alltså, man kan säga att jag har ett väldigt starkt band med det här spelet. För man kan säga nog, det är nog en av de anledningar att jag kom in i rollspel det, överhuvudtaget liksom. Kan man säga egentligen. För efter det så körde jag lite Final Fantasy X2, uppföljare till spelet. Men jag har inte ens liksom kört hela det här spelet. Jag bara körde en början och sen slutade bara. Och sen så har jag faktiskt kört Final Fantasy 12. Jo, 12, jo. Jo, det var nog 12, ja. Jo. Och sen körde jag faktiskt, så har jag faktiskt spelat från början till slutet på det här Final Fantasy 14-spelet. Då spelar man som Lightning som karaktär och det är mycket kritisk recension om det spelet. Den är ja, bra och dålig liksom. Att den håller inte till sina standarder som de gamla fantasy-spelen hade liksom. Rollspel, combat, allting liksom. Storyn på liksom Fantasy 14 var inte den håller inte upp. Den håller inte riktigt upp till förväntningarna liksom, med spelarna liksom, för att ja, det var inte så bra spel, så kan man säga. Men jag tyckte så här, jag tyckte att själva krigssystemet sånt där. Jag gillar faktiskt battlesystemet och sånt där. Jag gillar det. På Fantasy 14, men storyn var väl okej för mig. Men ibland så fanns det vissa partier som man inte fattar någonting. Vad är det som händer där? Vad är det som händer här? Vad försiggår? Vad i helsike, vem är den karaktären? Liksom. Man får inte veta vad är deras syfte, säger det. Det blir lite förvirring, eller bra förvirring faktiskt, på det spelet. Ja, wow. Jag pratade väldigt mycket där, eller hur? Ja. Nu kör vi. Men det är roligt att prata liksom om
andra spel och så här grejer. När man kan det liksom. Okej, här finns det... här finns det faktiskt olika... Character Regime Advancement System Selection. Det finns olika sådana här spear grid du kan använda. Du kan antingen använda Standard Spear Grid eller Expert Spear Grid. Vad jag förstår riktigt är att i Expert Spear Grid så kan du komma åt vissa såna här magier, alltså såna här magics. Du kan komma åt såna här haste, ja, såna magier. Du kan komma åt dem rätt så tidigt med det här, med hjälp av det här Expert Spear Grid. I Standard Spear Grid då är allting typ som det ska vara, eller hur man nu ska uttrycka det, jag vet inte, men ja. Men då är det lite mer utspritt och haste och sånt där och magier. De är långt borta då ifrån dig då. Så då får du allt levela upp dig ordentligt och så. För att komma till just haste då kan man säga. Men Expert Spear Grid 10 levlingar någonstans spendera på, så är du nog på den haste tror jag. Eller 20, jag kommer inte ihåg riktigt. Jag tar Expert Spear Grid. Du har bla bla bla. Där, okej, okay, japp. Okej, okay, här kan man faktiskt välja. Du kan välja vilken... jag såg det. Du kan välja vilken musiktyp du vill ha. Vill du ha original? Som det kördes på PlayStation 2, liksom, där spelet. Eller vill du ha det som är helt omgjort liksom? Men vi går till det här Arranged. För vi kör ju det på Play 24 nu. Yes. Ja, vi ser det här igen. Storyn på det här spelet. Storyn, jag tycker den är... Den är, ja, vad ska man säga? Jag tycker i alla fall storyn är, den är bra mycket bättre jämfört med Final Fantasy 14 egentligen. Just för att man får veta lite mera grejer i det här spelet jämfört typ med ja, Final Fantasy 14 liksom. Men det är vad jag tycker. För det är så jag känner i alla fall. För att jag har verkligen spelat det här kopiöst minst 10-20 gånger. Det är något sånt där. 10-20 gånger har jag nog spelat det här spelet. Från början till slut. Och jag har... Grejen är så här. Jag har aldrig tröttnat och spelat det här spelet. Och liksom... Ja, gör en ny sparfil från början spelet och så kör jag till slutet. Jag har aldrig tröttnat på att börja om liksom. Jag har faktiskt inte gjort det. Det är... Alltså det visar verkligen hur man älskar att komma tillbaka till ett spel som du håller verkligen kärt av det. Alltså du håller det väldigt inom dig liksom. Då är det ett speciellt spel då för dig då. Som håller inom dig, nära dig liksom. Och det här är en av dem. Okej. Okay. Wow, det var mycket prata. Listen to my story. This may be our last chance. Final Fantasy X. Ta lite skärmbilder där också medans man ser lite videosekvenser och sånt där. Varför inte liksom? För jag är helt jag skulle säga att jag kan ta skärmbilder samtidigt jag spelar in nu. Det är det jag menar.
Okej, okay, så storyn börjar i ett typ en stad som heter Zanniken. Och den här karaktären vi kommer se nu snart är en blitzbollspelare. Men sen kommer allting att hända så plötsligt och då blir man bara liksom, what the fuck är det som händer liksom? Och där kommer typ en spöke också liksom. Ja. Du ser? Ja, ja, jag älskar det. Det klassiska musikstycket i alla Final Fantasy-spel. Och jag älskar musikstycket. It's Zanniken, yeah, we are going to play blitzball. Are you pumped? I am pumped. We are going to play blitzball. Oh yeah, balabalabom, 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 balabalabom. Åh, det är gud. Okej. Ska jag prata med er tösor eller ska jag prata med er? Tre kids. Jag pratar med dig. Lycka till. Ja, tack för den. Tack så mycket mera. Okej. I've been a big fan of yours from the very beginning. I won't let you down. Thanks. Hey, how are you feeling? Great as ever. Thanks. Yeah, we're cheering for you. The game tonight. It's very important. Jag undrar om jag kan bara se den här spöket. Jag undrar varför. Okej. Are you gonna show us that shot tonight? I don't know. Maybe. Maybe. You should do it for us. The jet shot. I'll be waiting. Nej, jag vill inte prata med dig. Jag vill prata med den här killen. Vänta. Prata med dig. Ja, just det. Okej. Jag vill prata med er, tre kids. Can you sign us? No problem. No problemo, sons. Okej. Så karaktären här. Huvudkaraktär i spelet heter Tidus. Så jag kommer inte att... Jag kommer inte att skriva mitt namn eller sånt där. Jag kommer behålla namnet i standard liksom. Tidus. Så. All righty. Me too. Take it easy. Jävlar, har du druckit energidricka alla tre eller? Eller massa godis? Goddammit. Jag sa åt er att inte käka godis på vardagar. Ni ska bara göra det på lördagar. Hör ni, tre kids. Barn nu för tiden. Herregud. Okej. Can I have your autograph? Of course. Good luck tonight. Nothing to worry about. Huh? Oh, if I score a goal, I'll do this. Oh. That will mean it was for you, okay? Okay. What seat? East block in the front row. Fifth from the right. Got it. Okay. All right. Let's go. Let's go, Titus. Gotta go. Cheer for me. Yes. Two, three. Teach us how to blitz. Hey, I got a game to play. Then teach us after. Maybe tonight, well... You can't tonight. I mean tomorrow. Promise? Promise. Oj, vad hon skakar. På sidan där. Eller hon verkar göra så här lite dans. När hon står så här. Med armarna i kors liksom. Hon gör lite sån här dans. I hemlighet, i smyg, bara...
Så ja, här är staden Sanigand. För er som inte vet det, men nu vet ni det nu. Jag gillar den här staden, den är cool. Helt jävla coolt. Stad liksom. Vatten fyller ner i staden, du vet. Bara forsar ner. I was in a coffee shop running away from home when I heard the news. Our hero, checked, gone, vanished into thin air. My dad must have been his biggest fan. I knew how sad he'd be. Heck, we all were that day. Zanar, I says to myself, what are you thinking? I went running straight back home. We sat up talking about Jack all night. My dad and I never talked so much. Whoa, didn't mean to reminisce, folks. Anyway, 10 years later, the Jack Memorial Cup tournament is today. The two teams that have won through to the finals are, of course, the Abes from A East and the Duggles from C South. I know there's a lot of people out there today to see the star of the Abes. In just 1 year, he's become the team's number one player. He's Jack's blood and the new hope of Blitzball. What kind of super play will he show us today? Will we see his father's legendary shot? I don't think I'm the only one excited here, folks. Okej. Nu kan jag prata för att jag vill inte riktigt störa liksom när han pratar på det. Tickets for tonight's game cost an arm and a leg. Ja, vi kan väl säga sure thing. Så är vi snälla liksom. Hon kan få en biljett. Så. Och just det. Om du väljer att ge en biljett till henne här just nu, då kommer du få två pushen, ja. Du får två pushen om du säger ja då att ge en biljett till henne. Så där. There we go. Så jag skulle faktiskt säga så här. Med tanke på att grejen är så här att hur ska man säga det nu? Jag kan säga att det här är en av de fantasy-spel som jag har, ska man säga, som mest allra bäst koll på. Vad jag menar med det är att jag vet typ allting och jag har koll på allting som har med det här spelet att göra. Inklusive bossar, strategier, items, med mera liksom. Och såna här extra kistor du kan nog få ta på om du gör det och det och sånt där. Jag vet en hel del om det här spelet. Så det är ett plus egentligen, med tanke på att jag ska göra en hel let's play serie av det här spelet fullt ut. Jag ska försöka göra alla extra bossar, alla såna här dark bossar. Allt möjligt. Jag ska försöka göra allting. 100% så finns jag på det här spelet. Jag vet, det låter tokigt, jag vet det, men... Hej. Liksom... Om man vet allting om ett spelare så måste man liksom... du vet. Visa upp allting. Som man kan göra liksom. Coming through, sorry. Hey, I'm gonna be late. Huh? Hey, let go of me. Släpp Tidus. Släpp honom, goddammit. Släpp honom. Yes. Very nice. Okej, publiken, ni får utanför. Bara spelare only. Här kommer typ som en live action videosekvens nu. Och nu kommer en bra musikstycke. Det kommer nu. Det är hårdrock.
Oh yeah, that's Senekan for ya. Oh shit. Det ser ut som att du kontrollerar en typ av en bjässe. Typ en beastmonster eller? What the hell? Okej. Go there. Don't waste you. Yeah. Get the yes, all there. Don't waste you. Oj jävlar. Han flög som in i helvete ut. Holy shit. Ja, det är ett monster som attackerar i by, er stad. skicka hit Avengers. Låt Avengers störa monstret. Okej, okay, ja. Det är sån där. Nu är staden i ruiner. Oh well. Jävlar. Ohohoho. Hela stadion faller ner, inklusive vattenbollen. Jävlar. Ohohoho. Oh shit alltså, jävlar. Det är bara jävlar. Och det finns jättemånga musikstycken jag älskar i spelet. Ett av de musikstycken jag älskar med i spelet, som jag älskar så jättemycket, det är själva battle-filmen. Då är det du möter fiender. Och så är det musikstycken där. Jag älskar det. Jag kommer föra den möjligtvis snart. 23 minuter har jag spelat in. Ja. Okej. Okay. Jag fortsätter lite till. Oren. Oren heter han. What are you doing here? I was waiting for you. What are you talking about? Ja då, det kan man alltid undra Tidus. Jag undrar vad han pratar om. Ja, Oren liksom. Ja, ja, vi går. Får lyfta honom. Vi kan inte låta honom springa iväg. Vi måste få lyfta honom, ja. Det börjar, ja. Vad? Ja. Don't cry. Jag tror inte Tidus gråter ens då. Jag hör honom inte gråta heller. Ens. What the? Hä? Hey, wait. Där är du, Oren. Oren. Hey, not this way. Look. Vad? Ja. Det är hela det är monstret där, ja. Sin heter monstret heter Sin alltså. Okej.
Take it. Bloop. Jävlar, det ser ut som en tung svärd. A gift from Jet. My old man? Ja, just det. Tidus man heter Jekt. I hope you know how to use it. Det är present från Jekt där alltså, svärdet. These ones don't matter. We cut through. All right, så kolla här nu. Det är sånt, det är liksom sån här typisk. Det är så här typisk Final Fantasy battle system som man ser här. Liksom, du väljer kommando, du är till karaktären och den gör det. Liksom. Och så ser du liksom det som är AC. Det är fiendernas tur nästa då, om du ser det. Då ser man ju att längst upp är det min tur. Och just det, Aaron kan göra en sån här skill. Powerbreak heter den. Då kan han göra fienderna att deras styrkeattack går lägre då. Men vi gör inte den liksom. Vi kan döda dem ett träff ändå. Och grejen är så här nu. Going after all of them. Cut the ones that matter and run. Okej, vad jag skulle säga nu att grejen med detta är nu att om du dödar alla de tre fienderna framför dig, då kommer du gå undan det här. Men om du dödar fienderna bakifrån hela tiden, Du kan göra det här oändligt, hur mycket du vill, hur länge du vill. Men det finns ett par saker du kan lära dig. Du kan lära en viss... vad heter det nu? Det är någon slags command du låser upp mot igen. Typ om du dödar 30, 50, 80 fiender liksom. Då kan du lära dig... Då kan du lära dig något som heter Slayer liksom. För det finns massvis med olika sådana här det finns en massa jag är helt förlorad, men man kan låsa upp i alla fall olika kommandos och sådana grejer. Men du kan låsa upp Slayer om du dödar typ 50-80 i fiender. Och det är det jag ska göra egentligen, för att det här är faktiskt den bästa, smidigaste sättet att göra det på och få Slayer med en gång för både Tidus och Aaron liksom. För annars så tar det jättelång tid och liksom ens möta fina varje gång liksom och dör dem liksom. Så jag ska hålla på och göra det här nu. Ett kvart eller någonting. Och ja. Men du gör så här då. Förresten, en tips egentligen. En tips är att döda två fiender framför dig. Så då har du två fiender mindre liksom. Som kan ha chans att attackera dig liksom. Så ta de här vänster och höger bara. Inte i mitten då. Okej, bara gör så nu. Och se till att du inte råkar ta i mitten, för annars är du kört. Då springer du härifrån. Sen möter du en boss efter det här. Så vi vill göra det här hela tiden då.
Det här kan ta tid också, som sagt. Det kan ta en kvart det här liksom. Och man kan få overkill också om du gör om du kan göra skadan över den skadegränsen, eller typ ja, typ den över den overkill, eller på något sätt då kan du göra overkill. Ah, ja, bla bla bla. Så liksom ja. För er som vill skippa en liten del av videon, ni kan göra det nu liksom, för att jag ska se till att få den här slay liksom för båda karaktär liksom. Ska jag hålla på och göra nu. Jag kommer nog säkert bli klar vid 40 minuter någonting, eller 45 minuter, för att nu går det nu i inspelningen så går det nu 32 minuter. Så jag gissar på att jag kanske får slay vid 40 45 minuter kanske. Eller 50. Men så att ni vet det. Så vi kan skippa lite av videon om vi vill det. Liksom. För det här kommer ta en stund liksom.
Det är ju blankt och som jag tror det är här till exempel om man kanske får
Okej, jag är tillbaka. Okej. Jag är tillbaka nu. Okej, det var typ 20 minuter. Alltså med inget typ av prat hur som helst där. För att jag håller på att grinda. Och håller på att döda såna här fiender. Hur många gånger som helst. Så jag kunde få slayer. Så nu har jag... Nu har jag båda slayer för båda karaktärerna. Både Tidus och Aurum. Så nu fortsätter vi. Jo. Vi fick bara två, ja. Jag är helt säker på att vi fick varsin slayer liksom. Jo. Vi fortsätter. Om inte. Oh well. Vad kan jag ta det senare? Men jag är säker på att jag tog båda två. Slayer. Nu alltså. Där, jag kommer visst såklart. Jag har ju såklart så ja, att jag kommer klippa bort den delen liksom som jag håller på med de fina hela tiden om och om och om igen. Jag kommer klippa bort den delen. Men jag laddar upp det klipp först på YouTube och sen kan jag klippa ut det sen. Jag får se hur jag gör. Men i alla fall, vi kastar en demon på oss och det är vår första boss. Some can't wait to die. Och nu pratar de så här overdrives liksom. Overdrive gauge. Nedanför HP-MP-displayen är full. Karaktär kan olika, kan använda olika typer av speciella unika attacker. Tryck på vänsterknappen. Ja. Som du ser här nu. Nu har den fullt. Han har fullt overdrive där. Om ni ser det. Han har fullt lysande stark orange mätare. Då gör man så här vänster. Och så kan man komma åt alla sån här specialattacker typ. Special unique attacks liksom. Och här kan jag göra Bushido. Och Dragon Fang. Ja, Dragon Fang heter den här då. Damage all enemies. Den här gillar jag. Jag gillar den. För att den skadar alla fiender. Jag älskar. Great. Overkill. Och det spelar liksom ingen roll ifall om du skulle... Om du skulle få 0 på tiden då. På att göra attacken. Om du får 0 på tiden så gör det ingenting. Du kommer ändå så göra attacken ändå. Typ Aurens attack. Han gjorde nu liksom. Men för Tidus...
För det finns en eller två vissa attacker eller specialattacker typ på honom. Typ hans specialare attacker, de måste man se till att hinna faktiskt i tid och ja, göra de typ attackerna liksom innan det ens blir till noll, för annars så kommer han och inte göra dem på fienden ens. Ja, tiden så snart fullt ålder. Jävla Demi. Au. Nej, jag sparar min overdrive. Här tror jag. Boja! Boja! Au. Bossen kommer tappa bort tentaklen ju mer vi attackerar honom liksom. Då försvinner hans tentakler en efter en liksom. Så då märker man liksom att ja, den här bossen är snart död. Boom. Au. Okej, okay, du kan springa för tid, Aaron. Okej, okay? Jag ska röra det här märkliga spearbollen här. Nej, jag skojar bara. Eller ja, typ flytande vattenbollkula. Naja, rör den nu. Traveler spear grid level 1. Stores a record of your travels. Also fully restores your party's HP and MP. Och spara. Som ni ser här. Om ni ser här. Här finns andra sparfiler här. Det är nämligen sån här. Så här är det. Jag har faktiskt gjort. Ja. Förut då. Då spelade jag bara in spelet. Alltså klippen. Utan commentary liksom, med mig prata. Då var det bara med mig spela igenom spelet, spela in samtidigt och sen ladda upp dem på YouTube. Men jag kollade på de klippen som jag gjorde liksom, som jag laddade upp på min YouTube-kanal utan mig prata eller commentary ens. Jag tänkte bara, varför är det ens någon mening att liksom göra videos utan commentary liksom, utan mig prata liksom? Så jag tänkte, nej, att jag tog bort alla de gameplay-videoserna på det här spelet. För jag kände liksom att, nej, om jag vill göra spelvideos av det, då vill jag försöka göra mer spel med commentary när jag pratar då, när jag spelar då. Så det är det jag vill göra egentligen liksom framöver faktiskt, ärligt talat. För att jag vet inte, det känns, jag vet inte, jag gillar inte det egentligen. Jag vill faktiskt, när jag spelar ett spel så vill jag samtidigt prata då liksom i klippen jag håller på att göra liksom. Vardagligen liksom. Emellanåt liksom. När jag har tid och det liksom. Ska jag spara igen eller? Nej, kan vi spara till. Okej, okay, very nice. Mer spelvideos på spelet kommer
kommer så småningom. Adios amigos.